Nu ska vi prata lite sociala medier. En liten kort introduktion till sociala medier. Ja, vad vore en introduktion utan att titta på lite statistik? Så nu ska vi klicka över här på den här undersökningen som kommer en gång om året och har gjort det de sista åren. Svenskarna och internet 2014 i det här fallet. Men den brukar komma i november någon gång. Och då ska vi se vad det här kan bli av då. Så vi börjar titta på lite grann vad den handlar om. Så här kommunicerar vi på internet. Så e-post är absolut vanliga, eller internet överhuvudtaget med elektroniska medel. Och det är väl ganska förväntat att e-posten är störst och sms finns. När e-posten slog igenom så var det ju väldigt intressant att kunna skicka information och inte bara ta emot information. Då. Och det är ju det sociala nätverk då. Här har vi då olika sociala nätverk och Facebook. Jag förstår inte riktigt skillnaden. Men man ser att Twitter till exempel är betydligt lägre. Och hur mycket producerar folk då? Någon gång emellanåt. Dagligen är det ganska få som postar saker och skriver till Twitter. Samtidigt är det ju så att många är med i Facebook men inte speciellt aktiva. Och sen får man ju då reflektera över att för ett par veckor sedan så slog Facebook rekord. Då var det 1 miljard samtidigt inloggade användare under en måndag där. Och det är ju oerhört mäktigt att det är så många inloggade. Det är en stor del av världens befolkning som är inloggad på ett nätverk då. Det yngsta är framförallt aktiva och det är Instagram, chatt, videosamtal. Jag skulle nog gissa på Snapchat och Kick också skulle kunna finnas där, men andra forum också. Sen droppar det då desto äldre folk blir. Tittar man på utvecklingen över tid så ser vi att det är väldigt många som använder internet eller använder sociala nätverk på något sätt. 2005 så var det liksom 10% och nu är det 72%. Tittar man i ålderskategori så är det ju färre och ganska få äldre som använder, men betoningen ligger upp på de yngre. Och det här är samma sak för Facebook, är lite mera jämnt fördelat. Vad kan man se vad som dominerar? Fortsätter framåt. Här är lite samma siffror om Instagram. Och det är ju mycket tjejer som använder det. Framförallt, det kommer på nästa bild tror jag. Men vi ser att det är framförallt den yngre kategorin som använder det väldigt flitigt då. Och det här är ju viktigt att tänka på ifall man ska göra en social mediekampanj. Vilka vänder vi oss till? När, vad använder de för sociala mediekanaler? Ska man vända sig till äldre personer? Ja, då kanske man inte ska använda Instagram alls då. Här ser vi då skillnaden mellan kvinnor och män. Twitter är ju inte så där jättemånga som använder Twitter. Men samtidigt är det väl kanske de som är lite mer nördiga sociala media och journalister och sånt där. Alltså att
mycket viktig information sprids via Twitter. Det var en kort summering över hur här med sociala medier ser ut, statistiken där. Och när vi pratar om statistik så är det ju så här att på sociala medier så kan man göra saker som man inte gör normalt sett. Och då kan en sån här bild illustrera där. Men vi tar och lämnar här lite grann, utan vi tar och tittar på vilket nätverk är störst i världen. Ja, vi har pratat mycket om Facebook. Men de andra, känner ni till dem? QQ, WhatsApp, Qzone, WeChat, Twitter, Skype, Instagram, Youtube. Och då kan man ju säga kanske att de flesta av er känner i alla fall till 4 och så kanske ett par till. WhatsApp är ju ganska populärt i Sverige också. Men här QQ, Qzone och Baidu, Tiba och vad de heter alltihopa. De är ju kinesiska och indiska företag då. Tänkte vi skulle titta på lite trender som är publicerade och framförallt hämtade från den här artikeln som står nämnt tidigt här nere. Och då är det väldigt viktigt med mobilen. Mobilen är A och O. Har man inte en mobilanpassning på sin app eller sin webbsida så är det väldigt svårt att nå ut. NFC är någonting som jag tror. Near Field Communication. Alltså att man kommer nära en annan enhet och kan de kommunicera mellan varandra. Och det här tror vi bara har sett början på. Det kan liksom vara allting från dating till att skicka kontaktuppgifter. Och när du kommer in i en affär så har de koll på dig. Du kan handla med hjälp av det här så du behöver aldrig ta upp ditt kreditkort. Ja, det finns massor av olika tjänster som kommer bygga på NFC i framtiden då. Notifieringar är också jätteviktigt. Det finns ju sådana här tjänster som Yo och IFTT som jobbar med notifieringar. I sista uppdateringen på iOS, den som var alltså till 8, så tog de väl till plats påminnelser. Så att om du kommer till en viss plats, då får du en påminnelse. Vi har det här som vi kallar för dark social. Att man vill vara privat. Börjar växa mer och mer. Och då är det väl Snapchat som man framförallt tänker på. Att bilderna försvinner efter direkt. Och att man liksom vill sluta sig lite grann. Så det finns både den här tendensen att man vill ha publik och så att man då vill hålla sig för sig själv. Sen är frågan hur privat man är även på Snapchat. Det brukar visa sig efter ett tag. Berättelser, jätteviktiga. Det visuella är oerhört viktigt. Både bilder och filmer. Så att det här är några saker som är bra att hålla koll på. Den traditionella köpresan. Så här såg den förut ut. Man såg en annons. Man tog och fick annonsen. Eller katalogen. Tog och ringde in. Kanske besökte en affär. Och så tog man och pratade med säljaren där. Och så gjorde man köpet. Och så kunde man då, om det var någon after sale, kontakta kundsupporten då. Och så skriva upp sig på något sådär lojalitetskort. Men tittar man nu för tiden så ser det mera ut så här. Då. Vi har kvar de där gröna köpresan då. Men det har kommit en massa andra där. Plus att det är en sociala webbeteenden som vi inte kan styra över. Vi tar liksom och pratar med en kompis, vi tittar på en video,
kollar en massa saker ute på nätet innan vi gör det här köpbeslutet då. Och det här måste ju företag förhålla sig till för att de ska få till en bra upplevelse då. Ett annat sätt att se på köpet och sociala medier är den här Brian Solids Brandsware som kom för något år sedan. Och då har vi då fem olika kategorier. Och då har vi det vanligaste, vi kallar för paid, köpt. Alltså att man köper annonser, AdWords är väl kanske en av de vanligaste. Och att det då visas upp annonser på olika ställen då. Sen har vi det som vi kallar för ägt, owned. Och det är ju att man har ett kundinnehåll, alltså att man har en kundbas som kan prata och att man genom den här kundbasen skapar ett innehåll som är värdefullt då. Så att kunderna i sig nästan som är tillgången då. Förtjänat. Men det är ju den här när man pratar om själva märket eller företaget. Att det skapas användargenererat innehåll då, som liksom lyfter det här företagets märke då. Promoted. Det är någon mellanting här mellan annonser och earn tycker jag. Alltså att man betalar för att tweets ska synas till exempel eller att stories på Facebook ska läggas upp då. Och att därigenom så får man då. Det är inte riktigt annonser utan det är liksom ett sätt att försöka få igenom sin ja, det man sitt budskap på ett så att det ser ut som det är ett användargenererat. Och sen har vi då shared där man sätter upp då plattformar, öppna plattformar där man liksom låter folk skapa saker mot det här märket då. Trams på Facebook värdefullare än du tror. Kom en forskningsrapport här för något år sedan. De tog och hade undersökt det. Och det var ju väldigt viktigt att just de här små sakerna som läggs ut på Facebook, det kanske är värdefullt för då påkallas uppmärksamheten från den här personen och att man liksom förstår att ja, den lever i alla fall. Har man ingen kontakt alls så blir det svårare här. Men samtidigt så kanske det är bättre att ringa för att bli en mer personlig kontakt då. Men det kan vara ett sätt att hålla lite kontakten. Ja, nu tänkte jag vi skulle prata lite olika begrepp som finns inom sociala medier. Ett av de begreppen är då Penny Paradox. Och det är Chris Anderson som skrev den bok. Finns citerad till exempel i Fredrik Salverins Såld på nätet. Och det är en enkel princip då. Om någonting kostar, då börjar vi tveka. Ska jag betala det här? 5 kronor? Ah. Men om det är helt gratis, då kan vi krya. Men däremot så kanske vi säljer vår information alldeles utan att tveka. Så att till exempel vi kan få bra annonser. Flashmob har ju försvunnit lite grann, men det är ett begrepp som man ändå ska känna till. Det är när ett antal folk samlas på ett ställe och tar och gör någonting speciellt då. Att man ser ut som vanligt och sen helt plötsligt börjar man dansa eller något sånt här. Ett annat begrepp som man behöver känna till, eller två egentligen, digitala invandrare och digitalt infödda. Jag som är lite äldre är då en digital invandrare för den här tekniken har inte varit med mig sedan jag föddes. Och de första åren det är ju det när man är ungdom, det är då liksom man präglas av så här ska det vara i sitt liv då.
De digitalt infödda, det är de som alltid haft med sig det här. Hur många av er har aldrig upplevt en tid innan internet? Att det inte fanns internet. Och de barn som föds, som kanske är 3-4 år idag, de har aldrig upplevt en tid utan en iPad. Och det här gör ju väldigt mycket det här, att man, vad har man för världsbild om man ser såna här saker. Vi ska titta lite grann på Gartz Hype Cycle. Och det här ges ut varje år. Jag har flera såna här diagram. Och de bygger på samma princip. Att teknik blir väldigt populär. Alltså det börjar forskas, att det börjar hända saker kring det här. Och så blir det hypat. Det snackas jättemycket om det där. Men sen upptäcker man, det funkar inte riktigt. Vi behöver fixa det där och att det där. Och så tar det då och kombinerar liksom till en bottenfall där man liksom nästan glömmer bort det. Men sen fortsätter de här företagen att jobba på det. Och sen har de då oftast rättat till de här felen då. Och så blir det mera stabila saker då. Så här är lite grann vad vi pratar om. Så tar vi och tittar på till exempel 3D-printning 2010. Ja, då var det ganska hippt. Det var på väg upp. Vad ska hända med den här sakerna där? Tittar vi 2012 så har det kommit upp till toppen här uppe. Då snackades det jättemycket om det. Det var jättehypat. Och här börjar det liksom sjunka ner 13. Då var det ganska stabilt på företagsfronten. Alltså att det liksom där, medan det pratades mycket om consumer, så man hade de här enkla 3D-skrivarna då. Och här börjar den komma över toppen. Och här börjar den komma upp lite grann högre. Så 3D-printer för företag är ju väldigt etablerat. Och fortsätter vi här. Så har den sjunkit. Det är inte lika hyped och snackat om. Och här är den där. Jag ska ju tro att till nästa år så har det väl sjunkit ner ännu mycket mer då. Och så blir det mer stabilt här då. Men då kan man då titta på de här sakerna som är på gång. Och många av de här sakerna hänger ihop med sociala medier då. Det här kan ni söka på internet, så hittar ni säkert den. Jag twittrade den för några dagar sedan också. Så kan man titta på vad som är på gång och fundera på vad det är för någonting som händer. Internet of Things är ju jättehitt nu då. Och ibland så känner man, har man ingen koll på vad de här betyder då. Eller vad det innebär riktigt, utan man måste läsa på eftersom det är så hippt. Ja, vi tar nästa begrepp. Long tail. Det är också Chris Anderson som vi pratade om tidigare. Så till exempel, om du har ett jättelager, vi tar Amazon till exempel, som bokhandeln och prylar i USA då, så har de ett jättelager med massa olika saker som de kan sälja. Men några av de här prylarna, de säljs väldigt sällan. Men eftersom de har så otroligt mycket andra prylar, så kan de få ekonomi genom att sälja de här prylarna som bara säljs någon gång emellanåt. Och det är det man kallar för long tail. Alltså eftersom volymerna blir så extremt stora, så kan man även få ekonomi på de här sällansakerna. Och det här kommer tillbaka i många olika sammanhang. Men framförallt var det då handel som det börjades prata om då. Pratar man om till exempel när man ska söka, så är det, om du söker på ett ord så får du väldigt många och väldigt brett då. Men desto mer du beskriver, det här ordet, så
blir det ju en mer noggrann sökning om man får färre och färre träffar. Och då träffas det bättre. Ett annat begrepp som kan vara bra att känna till, det är det man kallar för tipping point. Alltså att det kan vara ett social mediefenomen, men helt plötsligt är det någonting som händer. Det kan vara en bild som publiceras på internet eller någon som gör någonting. Och sen blir det då en sån här jättevurm omkring just den här aktiviteten då. Om vi tar den här, det som hände i Nordafrika här för något år sedan, så var det ju en kille som tände eld på sig som hade blivit av med sin grönsaksvagn eller vad det var. Och det var ju det som fick den här revolutionen att starta. Och det var liksom en tipping point. Och sen rann det bara på. Men det var, innan dess så var det ju många som hade tänt eld på sig. Inte många, men det var ju folk som hade gjort det i alla fall. Men då hade det inte hänt någonting. Men det var just att det måste vara rätt läge. Måste vara rätt förutsättningar. Då kan det vara. Så kan man hitta den här saken som man vill sälja då. Då kan det vara precis rätt läge att göra det vid den här tipping point. Ett annat begrepp som man behöver känna till är law of disruption. Och det är Larry Dawn som har skrivit en bok om det här. Och då är det så att teknikutvecklingen är väldigt snabb. Och det gör att sociala, affär och politiska förändringar inte hänger med. Och det kanske de inte ska göra i alla lägen heller, men ibland så kan det bli ett alldeles för stort glapp här emellan. Och då måste man på något sätt förhålla sig till det inom den politiska sfären då, till exempel. Och det kan vara till exempel att lagar inte hänger med om när vi blir mer internet, upphovsrättslagar, hur ska det fungera till exempel. Samtidigt är det ju så att ifall man då som företag kan hänga med i den här situationen att teknologiutvecklingen är snabb men företagen inte hänger med, då kan man ju hitta sin killer app som man också har skrivit en bok om. Och det här gapet här emellan, om man då kan fylla det med den här affärsidén då, då kan man göra sig väldigt rik då. Vi fortsätter med olika begrepp. Det här begreppet är myntat av en Surovitsky som tog och pratade kring det här wisdom of crowds. Och det bygger på att man tillsammans i en hel grupp tar och samlar information på olika sätt då. Och han valde väl att dela upp det i tre olika typer. Och det är tänkande och informationsbehandling. Alltså att man, det går mycket snabbare och blir mindre överläggningar, alltså politiska krafter kan inte styras så mycket. Så att man tar och får fram en bättre kunskap då. Wikipedia är ju ett väldigt bra exempel på wisdoms of crowds. Alltså det är många som skriver på Wikipedia och man kan hjälpa till att skapa information där. Return of investment. Själva ekvationen går ut på att man har en viss pott pengar och sen får man någonting igen då, en förväntad avkastning då. Och då har man då gjort en bra return of investment då. Samtidigt behöver det här ju inte vara i pengar, utan du kanske investerar någonting men du kanske får mindre kundklagomål eller någonting annat.
Så det här med return of investment, det får man fundera på vad det är för någonting som är viktigt där. Sen har vi då sista bilden här då. Och det är en tanke som vi tar med oss till uppgift 3, sociala medier för myndigheter. Och då är det då att transparens betyder då att man lägger ut information. Även sån information som kanske inte är så fördelaktig om myndigheten eller företaget då. För det här kan ju fungera också på företag då. Så att man liksom försöker vara öppen med det. Och vi har öppen data till exempel. Så att man liksom låter all information komma ut. Tillgänglighet istället då. Det är ju att man bevakar frågor. Se till att man kan nå genom många olika kanaler. Man kanske till och med är ute och söker lite grann på nätet i olika forum och går in och svarar där. Så att man liksom kan besvara det här med informationen då. Delaktighet. Då är det ju att man har att folk kan bidra med röst eller bidra med innehåll eller röstningar till exempel. Naturvårdsverket har ju att den här artdatabanken, ser man någon ovanlig fågel så kan man rapportera in det på ett enkelt sätt. Medborgarkonversationer. Är ett sätt att ja, man försöker skapa konversationer, att man inte bara är öppen då som är tillgängligt, utan att man liksom försöker skapa den här ställena där man kan föra konversationer då, och gör det också. Det var min introduktion till sociala medier.